34 foot tall eller 32 foot 3. En rektangel med omkretsen pi centimeter har sidorna 25 centimeter och 1 centimeter. För omkretsen gäller olikheten 100. Jag skriver det. 100 är mindre än, eller pi är större än eller lika med 100. Eller mindre är lika med 200. Okej. En rektangel med omkretsen pi centimeter har sidorna 25x. Så har vi en rektangel här. Och det andra. 25 och x. Här är 25 och det är x. Så omkretsen är x där också och 25 där. Så har vi 2x och därmed 50. Eller p står där, inte o. Det ska vara p. Så den här 2x och därmed 50 som är p ska vara större eller lika med 100, men mindre eller lika med 200. Vi ska göra dem båda. Så har vi 2x, är därmed 50, som är större eller lika med 100. Om vi dividerar, så drar jag båda led med 50. Så har vi 2x, större eller lika med 50. Dividerar vi båda led med 2x, med 2 bara. För x är större eller lika med 25. Då blir det kvadrat då. Och så har vi också 2x är därmed 50. Mindre eller lika med 200. Så har vi. Så drar vi båda led med 50. Oj, det var min mage om ni hör någonting där. 150. Tar vi 2x då, tar vi x är mindre eller lika med 75. Då så måste vara x är större eller lika med 25, men mindre eller lika med 75. Att säga facit, ja, det var den. Centimeter, det var den som jag glömde. Det ska vara centimeter där.